eller 100, det spelar ingen roll. Så du skulle säga att din kiosk är snarare en mötesplats för människor än att det är en kortkiosk? Ja, självklart så kan jag kolla på ett annat som och fråga mig. De bara en helg alltså. Jag har 70-80 stycken och står i kö. De väntar 1,5 timme på en mat eller en hamburgare eller korv. Men de kommer samlade med varandra samtidigt. Jag ser alltså. Jag har varit där ganska länge. Jag ser när jag jobbar i luckan alltså. De kommer beställa mat och de frågar efter mig. De som hjälper. Ja. Eller när jag är här. De har druckit tillräckligt. De är så aggressiva alltså. De vill bråka. Med vem som helst. Men när de kommer ut och nej men tjena gubbe. Jag brukar säga den filmen som har gått på jalla. Ja. Jalla. De säger inte hej, hur mår du? Jalla, jag vill ha min